Som ett håret. Snyggt. Ja, jävlar. Kepsfilm av rang. Vart är vi då, Kjell? Tullinge Muay Thai, första gången. Det ska bli jävla kul. En av Sveriges främsta klubbar utav i thai-boxning. Utav thai-djurräknas. Right, klarar ihop sig för Muay Thai for Life 1.0 i Partille Arena den 31 oktober. Två av fightersna på kortet är från Tullinge Muay Thai och vi är här för att hälsa på. Det är Jonte Larsson i co-main event och Johanna Hermansen som också kör på kortet. Nu drar vi och kollar deras träning och uppladdning. Det känns bra, för en gångs skull. Tråkigt med att jag inte får möta Micke Lund bara, men annars är det okej. Okay. Kommer en ny kille ändå, eller en annan rättare sagt, så länge jag får fighta så är jag nöjd. Stenhård träning här på Tullinge Muay Thai. De ser riktigt redo ut båda två. Nu närmar sig Muay Thai for life. Hur känns det inför matchen? Jo, men det känns bra. Jag känner mig redo. Jag känner mig bra i form. Lite ont i kroppen nu på slutet, men det känns bra. Ja. Din motståndare Felice, vad vet du om henne? Vad känner du om matchningen? Jag tror att det blir en grym matchning. Hon är erfaren. Hon har 20 matcher mer än vad jag har. Så att det kommer bli jämnt. Det kommer bli krig. Känner du dig som en underdog, liksom, att du kommer in som en underdog? Jo, men det är klart jag är underdog med tanke på erfarenhetsskillnaden. Men jag gillar att vara underdog. Då har man lite extra energi att ge, tror jag. Hur har träningen gått? Du har kört flera veckor nu, lite camper. Ja, 6 veckor har jag kört camp nu ungefär. Det känns bra. Många pass. Så ja, det känns bra. Vad kan man förvänta sig på Muay Thai for Life? Vad tror du fansen kommer att se i den här matchen? Ett riktigt jävla fight i hjärta. Kommer de se. Jo, men det kommer bli kul. Det var ett år sedan jag gick matchen sist. Så jag är redo att visa vad jag går för faktiskt. Olika klubbar, då är det olika vibe liksom. Vissa är lite så här chill och så kanske det är några som kör hårt i ringen. Typ. Här var bara så här. Det är alltid gratis alltså. Ja, men exakt. All right, jag är med Jonte Larsson. Co-main event på Muay Thai for Life. Hur känns det inför matchen? Det känns bra. Jag känner mig riktigt bra form, redo. Ska bjuda på show. Du förberedde för Micke Lund. Sen drog han sig ur här. Men du har fått en ny motståndare. Vad vet du om den här ersättaren? Jag vet att han är en up-and-coming fighter från Norge. Han har gått en 20-30 match ungefär. Och, ja, kommer nog vara helt okej motståndare med. Så det är ingen man ska underskatta i alla fall. Du har ju vunnit SM 3 gånger och liksom byggt upp det till en av de främsta up-and-comers i Muay Thai i Sverige. Första gången jag såg dig fightas så körde du mot Sanne Dahlbäck. Där såg man ju, du var ganska ung i karriären då, vad jag fick intrycket av. Men jag menar, du skakade hand, det var en bra match som du hade i dina händer. Nu har det gått några år sedan dess. Ja. Hur ser du tillbaka på den här matchen och är det kanske en rematch som du är ute efter i framtiden? Definitivt en rematch jag är ute efter, men det kändes bra, det var lite knepigt. Jag tror han hade ett psykologiskt övertag för mig för att jag såg upp till honom så mycket när jag började, när jag var ny i thai-boxningen. Då var han liksom stjärnan. En rematch hade suttit bra, tror jag, för min skull i alla fall. Så om han är redo så är jag redo. Spännande. Man ser verkligen, ni kör hårt här. Du är i slutet av campet nu. Hur har de här förberedelserna gått? Du har kört några veckor nu. Ja, de har gått bra. Jag har kört ungefär 8 veckor stenhårt. Nu är det sista veckan så då börjar
kroppen blir lite trött på att köra hårt. Så plus att man kuttar lite vikt och så det, men annars känns det bra, inga skador eller någonting. Nej. Vilket är ovanligt. Nu om du vinner den här matchen då på Muay Thai for Life, vad händer näst? Vart siktar du liksom i karriären nu? Fortsätta med proffsmatcher, helst internationellt. Det är lite svårt nu med corona, men annars utomlands är det bästa motståndet. Jag känner mig ganska klar i Sverige generellt. Så. Vill du upp i One Championship och sånt eller? Det är klart, det är klart. Men det är nog ett tag kvar tills dess. Men någon gång. Mm. MMA, något sånt där du har i tankarna framöver kanske? Så jag kör ju en del jiu-jitsu. Ja. Ganska vardagligt. Men jag gillar dem ganska mycket separat. Jag gillar liggande delen för sig, jag gillar stående för sig. Men vem vet, aldrig omöjligt. Kanske testa någon gång. Vi ser fram emot den här matchen och lycka till här. Tack så mycket. All right. Jävligt kul att vara här på TMT. Fightersna ser redo ut. Det smäller den 31 oktober. Live on Fight TV. Muay Thai for Life. Kör vi.